Här så ska jag skriva och förenkla en formel för summan. Och jag börjar med A-uppgiften. Jag ska skriva en formel för summan S. Som är summan av tre på varandra följande heltal. Så jag gör tre stycken parenteser så här för att symbolisera de här tre talen. Och det minsta talet är A. Så då skriver jag ett A här i första parentesen. Det tal som ska stå i nästa parentes, det ska ju vara ett större. Så det ska se ut sådär. Och det tal som är här ska vara ett större än det, alltså A plus 2. Sen eftersom att det finns plustecken före varje parentes så kan jag ta bort parenteserna. Så jag får A plus 1 plus A plus 2. Jag har tre stycken A. Och jag har ett där och två där, så det blir totalt tre där. Så här har jag en formel för summan. I B så ska jag göra samma sak. Jag ska summera tre stycken tal. Jag gör de här parenteserna för att symbolisera de tre olika talen. Och där är det mellersta talet A. Så att du ska ha ett A där. Det talet som finner sig här, det ska vara ett större så att det blir A plus 1 då. Och det som är där, det är ett mindre så att det är A minus 1. Och så sen eftersom att det är plustecken före varje parentes så kan jag ta bort dem utan att ändra några tecken. A plus A plus A, det är tre stycken A. Minus 1 plus 1, de tar ut varandra. Och i det här fallet så får jag sambandet 3A för den här summan. Och i C-uppgiften så ska jag tala om vilka är de här tre talen om summan är 99? Och nu tänkte jag lösa det här på två olika sätt. Jag tänker använda mig av resultatet och sättet att skriva i både A-uppgiften och göra en lösning för den. Och använda det skrivsätt jag använde i B-uppgiften och göra en lösning för det. Och förhoppningsvis så ska de här tre talen bli detsamma i de båda fallen. Så i metod 1 här då, så använder jag mig av A. Jag har en A inom parentes. Så då fick jag det att S, summan var ju detsamma som det där då. Det var ju 3A plus 3. Och så visste jag det att summan S är lika med 99. Då kan jag ersätta S-et i det här sambandet med 99. Så jag får 99 är lika med 3A plus 3. Och så bryter jag ut vad A-et måste vara. Jag drar bort 3 på den sidan. Drar bort 3 på den sidan. Och gör jag det så får jag 96. 96 är lika med 3 stycken A. Och så sen så dividerar jag med 3 och dividerar med 3 och då får jag 32 är lika med A. Och så ser jag, vad betydde nu A? Jo, det betydde det första talet. Så det första talet här är 32. Och nästa tal, det var ju ett mer än 32, så att det är då 33. Och det tredje talet, det var två mer än 32, alltså 34. Så här har vi de tre talen. Om jag gör metod 2. Om jag använder mig av det resultat som jag fick i B-uppgiften. Så säger jag att summan är lika med 3 gånger A. Och summan är lika med 99. Då ersätter jag S-et här med 99 så får jag 99 är lika med 3 gånger A. Och så dividerar jag här med 3. Jag dividerar där med 3. Så får jag att 33 är lika med A. Och så titta här. Vad är nu A-et? Jo, det är det mittersta talet. Alltså, jag har 33
som är det mittersta talet. Sedan så har jag ett tal som är ett mindre än A, alltså ett mindre än 33, alltså 32. Och så sen har jag ett tal som är ett större än 33, alltså 34. Så som ni ser så får jag i båda fallen samma tre tal som tillsammans blir 99. Och det vore väl konstigt annars.